Stockholms innebandyförbund startar nu ett mötesforum för barn- och ungdomsledare i syfte att öka dialogen mellan ledare för att få ett bättre klimat i hallarna och att rätt spelare blir uttagna på rätt nivå. Att man vinner som ett lag och förlorar som ett lag. Matcherna är ju generellt helgens höjdpunkt, tycker jag, både för barnen och för ledarna. Det pratas ju hela veckan inför matcherna. Hela den här samlingen i omklädningsrummet är ju en fantastisk härlig känsla innan man ska gå in på plan. Och det är för alla tjejer, oavsett hur gamla de är. Jag har tränat lag i ganska många år på många nivåer och det har alltid varit lika kul. Och det man önskar som ledare alltid, det är att alla tjejerna ska få spela på sin nivå, få utvecklas och få spela bra, jämna, roliga matcher. Det är lika tråkigt att vinna stort som det att förlora stort. Så att ha en bra kontakt med ledare innan matcher, med motståndarnas ledare och försöka tillsammans hitta rätt nivå på det hela. Jag tycker det här initiativet från Stockholms innebandyförbund är jättebra, att starta ett forum, att öka dialogen mellan oss ledare, och jag tycker att ni andra ledare verkligen ska ta tillvara på det som erbjuds.